Nu är det dobbeldam på Chaim. Ska vi se hur snabb den hästen är. Han vann ju sin första världscupseger i Helsingfors för 4 år sedan. På den här hästen. Hade Fån gått ut med nolla hade han ju satt lite press på de andra. Den sista rittaren kom in i drömläge för att om Geron rider fel, eller har fel, då behöver han bara gå felfritt för att ta guldet. Precis, det är alltid en fördel att rida sist i en omhoppning. Något lugnare grundtempo av Dobbeldan som vet att en felfri ritt här nu sätter ju press istället på Alid som ska avsluta. Nu tar han ett betydligt lugnare tempo. Han tänker på nolla. Det är hans ambition, det syns. Kommer han säkert att säkra upp mot den bruna räcket här också. Det gör han, ja. Med en ganska rak anridning. Han får inte gå över 59 sekunder. Då får han ett tidsfel. Nej, kommer han att klara. Det är 20 sekunder kvar där. Nej, han rider verkligen. Han rider inte som om det var omhoppning. Han rider som en stadig grundomgång bara. Kanske är klokt. Ja. Han tar ledningen. Nu måste Kyle lida lite fortare men ändå gå felfritt. 50-65. I tid. Det hade ju varit kul om den tiden att lägga kvar lite längre så ni hade hunnit se den ordentligt. Det är lite dåligt med grafik och tidsangivelser här nu. Men leder gör Dobbeldam före Forn. Och nu kommer Khaled Al-Aid.